Vi behöver lösa liksom nya problem och då så tänker man att kalhyggesbruket kanske inte kan göra det och kan vi ha hyggesfritt istället. Men hyggesfritt är ju, det kommer vi in på säkert idag, men alltså det är ju ett väldigt brett samlingsnamn. Det finns ju väldigt många olika hyggesfria metoder. Om jag själv hade skog, det har jag tyvärr inte, och skulle försöka mig på hyggesfritt, vilket jag säkert gärna skulle vilja göra, åtminstone på delar av det, så skulle jag nog oroa mig över föryngringen. Att få till den känns liksom som en nyckel i det hela, och fundera över vilken föryngring blir det om jag får någon. Hej och välkomna till ATLs skogspodd. Och dagens tema är hyggesfritt skogsbruk. Där finns det mycket att prata om. Vi ska börja med en liten kort presentation här av oss som är med i studio och på länk. Vi börjar med dig på länk, Birgitta. Berätta lite om vem du är. Ja, jag heter då Birgitta Sennedal och jag är journalist och har jobbat som journalist länge och de senaste åren så har jag skrivit om skog. Eller skriver om skog i alla olika frågor som rör skog. Och så har jag också lite egen skog, skogsbrukare i Halland. Jag bor inte på min fastighet men jag är engagerad på distans och ofta där. Kan du ge oss en liten bild av ditt skogsbrukande eller av din skog? Ja, men det är ungefär 90 hektar totalt, uppdelat på två fastigheter och det är grandominerat. Och den ena delen är väldigt påverkades väldigt mycket av stormarna i början av 2000-talet, Gudrun och Per. Så det är väldigt mycket gallring som väntar där och det är mycket gran. Och den andra delen är inte så påverkad av de senaste årens stormar. Där är mer bokskog, vilket är lite stolt över. Det är roligt helt enkelt. Det är inte det man tjänar de stora pengarna på. Men det är vackert och det är lite speciellt i Halland. Det är vanligare i Skåne, där jag bor, att det är bokskog. Ja, men det är mest gran där också. Jaha, och så har vi Ulf. Jajamän, Ulf Aronsson, skogsreporter på tidningen ATL och för det journalist och reporter på andra tidningar som skriver om skog, skogsbruk, skogsindustri. Och så vet jag att du är jägmästare i grunden. Så är det. Ja. Och jag heter David Larsson som ska hålla ihop det här programmet. Jag kommer från en liten jord- och skogsfastighet i Uppland och har även läst skog i form av skogstekniker i Skinnskatteberg en gång i tiden. Jag kom att tänka på det, vi är ju båda utbildade på 90-talet, Ulf och jag. Och då pratades det inte om hyggesfritt skogsbruk, men det gör det nu. Och det är ju som sagt temat för dagen då, hyggesfritt skogsbruk. Det är ju ett stort ämne, så vi får med många olika ingångar ska man säga. Så att vi får se här vad vi mäktar med, om vi klarar av att beta av alltihop eller om vi kommer att återkomma till det i ett senare avsnitt. Men om man läser ATL till exempel så har man ju på senare år sett många artiklar om hyggesfritt skogsbruk och ni två är ju de som har varit med och producerat dem. Varför är det så stort intresse för det här nu? För det är ett stort intresse, eller hur? Ja, men jag skulle säga att det kommer från många olika håll, intresset för hyggesfritt. Inte minst från EU-håll. Att man har ett, vad ska man säga, man tycker inte om kalhyggen, den utgångspunkten. Men sen kommer det också från svensk politik. Det finns, och det kommer från naturvårdshåll och det kommer från vanligt folk som har åsikter om att man vill att skogen ska vara kvar och att inte den ska avverkas. Och det finns mycket tyckanden helt enkelt, skulle jag vilja säga. Men sen så finns det väl också de som ser problem med trakthyggesbruk och ser att vi står inför ett förändrat klimat och man
förändrad. Vi behöver lösa liksom nya problem, och då så tänker man att kalhyggesbruket kanske inte kan göra det, och kan vi ha hyggesfritt istället. Men hyggesfritt är ju, det kommer vi in på säkert idag, men alltså det är ju väldigt brett samlingsnamn. Det finns ju väldigt många olika hyggesfria metoder. Men jag skulle säga att det är nästan som en perfekt storm. Det är många som har snackat om det länge, och så blir det mer och mer. Och det är klart, då så sitter vi här och pratar idag, då spär vi på det ännu mer. Mm. Ju mer man pratar också. Mm. Vi hoppas vi ska reda ut lite. Ja, precis. Det ska vi, det vi ska försöka göra här. Ulf, har du något liksom tanke kring det här pratet om hyggesfritt skogsbruk som har ökat i intensitet? Nej, det är väl som Birgitta beskriver här, att EU har ju drivit på mycket, men även svensk miljörörelse som tycker sig se stora problem framförallt ur mångfaldssynpunkt med trakthyggesbruk. Sen kan ju ett intresse från skogsägarna stimuleras av ambitioner och vilja ställa om till, ja, en ökad klimatanpassning helt enkelt. Och en komponent som jag tror man inte heller ska förbese är liksom det rent estetiska. En nyligen genomförd avverkning är ju inte så trevlig, och det kan ur ett mänskligt perspektiv också bli en väldigt stor skillnad. Man upplever det som att den här skogen har alltid funnits här, vilket den i ganska många fall då inte har, utan den har ju också vuxit upp från något plantstadie. Men som människa blir det ju en väldigt stor skillnad att en dag ströva genom en äldre skog och nästa dag försöka trassla sig fram på ett risigt hygge. Vad är hyggesfritt skogsbruk? Det hörs ju på namnet, men finns det någon slags definition? Är det någon som kan reda ut det här? Jag tycker man måste hålla sig till den definition som Skogsstyrelsen har. Att det är ett brukande som, där marken inte kalläggs. Alltså den är, blir inte. Och då har man bestämt att en viss areal som då är okej att den kalläggs. En lucka kan man kalla det, eller glänta. Och det är 0,25 hektar. Och allting som är över det då, det räknas som en kalagd yta. Men sen är det ju en mängd olika sorters metoder där, och vad jag tror de flesta människor tänker är en slags flerskiktad skog. Natur, vad ska man säga, någonting som har kommit, som en skog som den, där inte människan har påverkat. Men i den definitionen som Skogsstyrelsen har är det ju också man kan ha luckhuggning, eller man kan ha överhållen skärm, eller man kan ha schackrutehuggning där man då gör såna här små luckor. Och det tror jag att de flesta inte skulle svara som ett första alternativ när man pratar hyggesfritt. Men det är ändå det som vi rör oss mellan. Mm. Jag tänker då den här bokskogen, om jag går bara till mig själv då, så räknas ju det som att man brukar det hyggesfritt. Där har man då en tät skärm och så låter man en föryngring komma upp under. Då blir det ju egentligen två nivåer. Det blir en tät massa pinnar som står, och sen så är det de stora bokarna som man sen avvecklar efterhand. Ja, där är ju två nivåer då. Men det är ju inte en flerskiktad skog. Det vanliga sättet att föryngra bokskog. Men det är däremot är det hyggesfritt. Mm, mm. Men i ett till exempel då schackrutehuggning, då ska alltså inte varje ruta vara större än 0,25 hektar, var det så? Enligt Skogsstyrelsens definition vill säga. Men... Just det. Och Skogsstyrelsens definition är ju liksom inte kopplad till några lagkrav egentligen, utan det är ju bara ett försök att få en gemensam nomenklatur, ett gemensamt språk för vad det är frågan om. Men om vi håller oss kvar då vid lagen, finns det några hinder för att liksom ge sig på hyggesfritt skogsbruk om man skulle vilja det? Nej, egentligen inte så mycket, och det där kanske är lite förvånande för mig. Därför att åtminstone sedan 1994 så har det ju inte funnits
några laghinder från att bruka sin skog hyggesfritt. Nuvarande skogsvårdslag ger ju väldigt stor frihet egentligen att använda de brukningsmetoder man vill. Så därför kan det för mig vara lite förvånande att hyggesfritt kommer upp som en nyhet och att det skulle vara något annorlunda svårt, eller ja, svårt kan det ju vara, men de svenska skogarna brukades ju hyggesfritt väldigt länge. Det var först på 1900-talet kanske som kalhyggena slog igenom på bred front. Men de hinder som skulle kunna finnas är väl den här paragraf 5 och 10, eller de restriktioner. De paragraferna anger hur tät skogen behöver vara för att man ska anses ta tillvara markens produktionsförmåga. Man kan säga att paragraf 5 är om man helt har misslyckats att få till ny skog, så kan man bli tvungen att plantera om den, så att säga. Medan paragraf 10 är tänkt att reglera att gallringar inte blir för hårda. Och den kan ju då till exempel tänkas vara tillämplig om man blädar, alltså tar ut enstaka träd, och om man då tar ut så många träd att man enligt den här lagen anses ha för gles skog. Men har Skogsstyrelsen då sagt någonting, liksom att man tänker göra några ändringar i det här, just med tanke på att det finns de som vill använda sig av metoden? Det tror jag inte de har gjort. När de skrev en rapport om kring sin definition av kalhyggesfritt skogsbruk, så nämner de några tänkbara undantag från den här paragraf 5. Där de tycker att man kan ta upp en ny lucka i anslutning till en tidigare lucka om man i den första luckan har fått en godkänd föryngring som har nått en medelhöjd över 2,5 meter. Och samma sak kan de tänka sig något undantag när en godkänd föryngring har etablerats under en skärm. Då kan skärmen glesas ut till halva volymen av vad som anges enligt den här paragraf 5-kurvan när föryngringen är godkänd och har nått en medelhöjd av 2,5 meter. Mm. Men du var ju inne på det, Ulf, att det här har ju prövats förut i olika former. Och inte med alltid så bra resultat i slutändan. Vad kan du historien? Ja, i grova drag. Alltså en plockhuggning var ju det som tillämpades när skogen började få ett kommersiellt värde i Sverige. Då plockade man ut de största och bästa träden, helt enkelt därför att det var lättast och gav det bästa virket. Man tog det som var grovt och rakt och så. Och det man ofta tillämpade var diameterhuggning eller dimensionshuggning. Att man högg bort allting som var över en viss diameter. Och så skulle resterande växa in sig i de här grovlekarna. Men misstaget man gjorde var väl att man kontinuerligt flyttade ner den där diametergränsen. Eftersom de grova träden tog slut och man behövde mer. Så då tog man lite klenare och klenare, och till slut så var det mest bara skräp kvar och det blev ingen föryngring. Men det här behöver ju inte bero på nödvändigtvis att det är fel på metoden, utan på att man tillämpade den fel. Att man tog ut mer än vad inväxningen var. Och det går ju att göra fel med alla metoder. Till exempel om man har trakthyggesbruk och misslyckas med föryngringarna, så funkar inte det heller så bra. Så det är inte inbyggt i metoden, så att säga? Nej, det behöver inte vara det. Men just med den här blädningen så kan det ju vara så att det funkar sämre på vissa marker än på andra. Och att det gynnar vissa träslag framför andra. Precis, och det var ju faktiskt nästa fråga som du så snyggt kom in på där. Och var funkar hyggesfritt? Vilka skogstyper funkar eller funkar inte, och vilka trädslag? Birgitta, du har ju varit inne lite på din bokskog där. Ja, boken och granen är ju då träd som kan komma upp i skugga.
Och som jag har förstått det så är det väl de träslagen som lättast kommer upp i en flerskiktad eller en skog där det finns ett övre skikt. Därför att björk och tall, de kräver mycket ljus och då kan man inte ha så mycket stora träd. Så att det skulle väl tala för då att det var lättare att ha vissa träd, att vissa träd helt enkelt gynnas då av ett hyggesfritt. Men ja, sen så finns det ju diskussioner kring liksom vilken typ av mark som, alltså om det är väldigt bördig mark där man ska satsa på hyggesfritt eller om det är mark där det är svagare ståndort. Och det där kan jag nästan inte riktigt klara ut vad det är. Alltså det finns olika forskning som tycker jag lyfter fram olika saker här. Alltså i det svagare ståndort så skulle det vara så, då tänker man så här, det är inte lönt att jag satsar och gör så stora investeringar på att plantera och alla de där skogsvårdsåtgärderna för att det kommer ändå växa så långsamt. Så då kan man ha hyggesfritt. Men om tvärtom då när det gäller bördig mark, många har hört talas om Lübeck-metoden och Lübeck ligger i Tyskland, det är söder om Sverige och då är det oftast bördigare mark och där man då har någon typ av plockhuggning. Så att, ja, jag vet inte, vad säger du Ulf om det? Är det bäst på bördig eller svag mark? Svåra frågor att svara något absolut på. Lübeck-metoden som du var inne på, så vitt jag har förstått så går ju den ut på att få fram grovt virke av lövträ, till exempel ek och bok. Och det innebär ju att det är ju inte aktuellt för större delen av Sverige helt enkelt eftersom det inte växer ek och bok. Sen som det ser ut i Sverige just nu finns det ju inte heller någon riktigt marknad för de träslagen, så att ekonomiskt är det ju kanske inte så lyckat i Sverige som det har varit i Lübeck. Men vad det passar, nej, jag vet inte vilken mark det passar bättre på. Man får ju göra på olika sätt naturligtvis på olika marker. Är det en mager tallmark, ja, då blir det väl de här skärmalternativen som är möjliga. Och är det en fuktig granmark, ja, då kan det ju på sikt bli en blädning och en fullskiktad skog, men att nå fram till den där fullskiktade skogen om man börjar med planterade bestånd, det kan ju vara en fråga om 150 år. Jag tror att när det gäller, alltså de flesta skogsägare brukar ju inte hyggesfritt idag. Det är bara 3% totalt i Sverige som av ytan, liksom produktiv skogsmark, som brukas hyggesfritt. Så de flesta gör inte det. Så att om jag skulle bara komma med lite sunt förnuft så skulle jag tänka så här, börja där det är enklast. Det tycker jag, börja inte där det är svårast. Om man nu är lite sugen på att testa hyggesfritt så kanske man känner sin fastighet ganska bra själv, och annars så kan man här få möjlighet att göra det, att man går igenom den och så tittar man liksom, och då kanske man inte ska titta på var är det bördigast eller var är det svagast, eller så här, utan man tittar på hur den ser ut. Finns det något som redan finns, liksom början till en skiktning idag eller sådär, att man börjar inte med dem efter den första gallren skog, granskog. Börja inte där, det finns ju bara granar och inget annat. Liksom. Det skulle jag aldrig våga. Så jag tänker nästan att man kan vända på det. Liksom. Var är det enklast att börja? Och istället för att klura ut exakt vad det är. Kanske att det passar bäst där det redan finns liksom, en liten början. Mm. Jag tänkte vi skulle ägna en stund åt vilka tydliga fördelar det finns med hyggesfritt skogsbruk. Den tydligaste fördelen om man lyckas med hyggesfritt, det är ju att man har kontinuerlig skogstäckning. Vilket då kommer gynna en del arter i skogsmiljön. Samtidigt missgynnas ju då naturligtvis de som är störningsberoende. Andra tydliga fördelar, kanske mindre tydliga, men tänkbara fördelar. Det är ju en lägre föryngringskostnad, men det förutsätter ju att man faktiskt får den föryngring man hoppas på. Jag ser det nog som att man har lite variation på fastigheten. Att det blir lite
slags gränsövergångar från olika bestånd. Att, när jag tittade själv, när jag tyckte att det började prata om hyggesfritt och så här, så gick jag igenom min fastighet med lite nya ögon. Och då var det alla de här bestånden som jag inte har brytt mig om. De var inte särskilt stora. De som jag inte har tyckt var så produktionsinriktade helt enkelt. De har jag. Jag ser dem med nya ögon. Jag ser dem som lite barriärer mellan olika. Jag kanske liksom när stormen kommer så kanske den stannar där det är lite blandat. Det är lite olika träslag, de är lite olika höjd och kommer. Så har jag någon from förhoppning då om att om det kommer en storm så kanske den inte sveper ner allting som stormen Gudrun gjorde, utan att det kan liksom, ja, att det blir någon slags barriär. Det där vet inte jag om det kommer att funka. Vi har inte haft någon sån storm sedan dess, men ja, det blir väl, korta svaret är väl att det blir någon slags riskspridning. Ja, absolut, bra poäng. Det har ju du och jag varit inne på tidigare när vi gjorde en kurs om klimatanpassning. Mm. Där några av de viktigaste slutsatserna var att en bra klimatanpassning innebär en riskspridning och en större variation av brukningsmetoder. Så att, visst, det är en viktig poäng. Innan vi startar här så har jag läst igenom en del av det ni två har skrivit om hyggesfritt under de senaste åren. Och i en artikel så handlade det då om ett företag som betalade bättre för virke från hyggesfritt skogsbruk. Där man då hade någon slags certifikat då för att intyga det här. Och där det här sen i nästa led och vid sågverket också gav en högre intjäning. Så det, den möjligheten då finns om än i liten form och skala och kanske lokalt geografiskt, men att kunna få bättre betalt. Jo, det finns väl, och jag vet inte hur utbrett eller hur stor efterfrågan är från alltså, slutkonsument på det här, men sen har jag ju också i någon annan artikel skrivit om det var Uppsala akademiförvaltning som förvaltar skogar som är kopplade till universitetet i Uppsala. Och där har de märkt att det är svårare att få bra betalt för virket, för att det går inte att sälja på samma sätt. Det finns en ovana hos virkesköparna att köpa virke från hyggesfria huggningar. Och då sänker det virkes... Nu tror inte jag de går igenom något särskilt, de säljer nog själva, men det kan nog behövas en liten extra premie eftersom det förmodligen blir dyrare avverkningar. Men ovanan där var väl inte just att virket kom från hyggesfritt, eller var det liksom, det var mera svårigheten att få till liksom logistiken. Nej, kring väl, hela alltihopa. Ja, men stora virkesköpare, de vill köpa en post där alla träden ser likadana ut och de vet hur mycket de kan och vilka sortiment som faller ut på det här. Och när de då kommer till någonting där de säger att man ska göra på ett annat sätt, så kan de inte riktigt räkna på det, menar då Uppsala akademiförvaltning. De har märkt att de kan inte riktigt räkna på det på samma sätt. Då sänker det priset. Då har de valt att sälja det här som leveransvirke istället. Att man helt enkelt anlitar en entreprenör som avverkar och sen säljer man det själv. Och den affärsformen gör att priset sänks. Det var deras erfarenhet. Jag vet inte om det är så över hela landet eller hur stor roll det spelar för någon som har mycket mindre skog. Jag bara menar att det pekar lite olika håll det här. Vi ska lyssna på en intervju som du gjorde, Birgitta, ute i skogen. Och det här var i samband med en kurs som vi på ATL gjorde som hette klimatanpassat skogsbruk. Så både Ulf och Birgitta, ni var ju högst delaktiga där ute i olika typer av skogar och hade med er ett par olika experter på ämnena för att berätta om vad man ska tänka på. Men vi ska bara lyssna på en av delarna här. Du pratade ju då med en herre som heter Magnus Bondesson, konsulent på Skogsstyrelsen i Skåne. Och ni hade ju lite olika ingångar där på just hyggesfritt skogsbruk, och vi ska lyssna på en av dem här. När man går in ofta i ett bestånd då i det hyggesfria, finns det inte en ökad risk för rotröta?
Jag vet inte om vi går in mer ofta i beståndet. Men rotröta måste vi alltid förhålla oss till, både i trakthyggesbruket och det hyggesfria. Och vinteravverka och stubbehandla är ju två lösningar på det hela. Så att vi måste ju stubbehandla både i trakthyggesbruket och i det hyggesfria skogsbruket. Ett litet bekymmer som jag kanske ser, det är det här med riset. För det är ju oerhört viktigt att maskinerna kör på en risbädd för att spara rotsystem och rothalsar och sådana där grejer. Och i det hyggesfria och gärna då med många olika träslag och sånt där så kan vi få lite mindre ris. Men med rätt planering och rätt så klarar vi nog det också. Men vi måste alltid förhålla oss till rotrutan i allt brukande. Vi måste tänka på det. Stormskador, blir det inte mer stormskador i det hyggesfria? Nej, det tror jag inte. Samma svar, lite tråkigt kanske, att vi måste alltid förhålla oss till stormrisken i båda metoderna. Hyggesfria har kanske en fördel att vi skapar en struktur, ett krontak som är varierande och olika former om vi blandar träslag och sånt där som det kan bli lite robustare. Men vi måste alltid förhålla oss till stormen, inte för stora uttag. Inte och så vidare. Precis som i trakthyggesbruket egentligen. I hyggesfria så planterar man inte, utan man använder inte något förädlat plantmaterial. Nej. Är inte det dåligt? Ja, man kan ju plantera, men vi gör det oftast inte. Vi sysslar ju gärna med naturlig föryngring. Och då vill jag väl lite möta det med att det handlar ju inte om att ställa om svensk skogsbruk, utan det handlar ju om ett komplement. På en del av arealen. Och då tror jag inte problemet med förädlat material eller oförädlat material skulle vara någon stor risk för skogssverige så att säga. För att vi naturligt föryngrar bok, vi naturligt föryngrar tall, vi naturligt föryngrar, ja, björk är kanske ett dåligt exempel. Men jag tror, det är så liten yta. Ja, jag tror inte att omfattningen är så stor så att det blir ett problem. Det tror jag inte. Men om man nu väger samman alla de här sakerna, blir det inte ändå dyrare att ha hyggesfritt skogsbruk än att ha trakthyggesbruk? Troligen. Det blir det? Jag tror nog att det blir lite dyrare på en del av marken i alla fall. Kanske inte som generellt överallt. Men om man hugger stora träd, det klagar aldrig skogsbruket på. Det kan vi alltid få ekonomi i. Och det gör vi ju i det hyggesfria. Men planeringen. Alltså man kan ju inte ringa till sin inköpare eller inspektör och säga jag har avdelning 14, det ska vara hyggesfritt, det fixar du. Alltså det kräver mycket mer planering. Lite kunskap, det gör det i allt brukande. Men lite mer i planeringsstadiet, och det är nog den delen som fördyrar det mest. Men sen har vi då sett att man förhoppningsvis får ganska många vinster genom att ha det här armerade nätet. Tror du att det kan uppväga? Ja, många av de vinsterna som vi har pratat om i det, de är ju svårt att sätta kronor och öra på i direkt. Men jag tror att som ett komplement och rätt utnyttjat så tror jag ju det är en vinst att ha både trakthyggesbruk och hyggesfritt på sin fastighet och i sitt brukande. Jo, vi var ju inne på fördelarna och så tänkte jag vi skulle prata om nackdelar och Magnus Bondesson här tog ju upp en del, och tack vare dina frågor där så räddade ni ut en del, Birgitta. Men ska vi borra lite mer i vilka svårigheter eller nackdelar, direkta nackdelar det kan finnas? Jag vill bara börja med att säga en sak som bara så förklaring till vad han pratade om. Han pratade om att hyggesfria bestånd skulle funka som en armering i fastigheten. Vi hade innan den här snutten vi lyssnade på nu pratat om, Magnus Bondesson var väldigt inne på att man ska klimatanpassa, liksom klimatsäkra sin fastighet med hjälp av att ha hyggesfritt. Och han utgick från vattenvägarna där det är fuktigt på ens fastighet. Inte sjöar och åar och sånt där, men liksom man har alltid fuktigare partier. Och att där är det viktigt att träden kan behålla vattnet när det är mycket vatten i skogen. Och att också under torra perioder så kan det liksom vara en beskuggad yta som gör att man
alltså det blir helt enkelt en bra reglering av vattnet, en jämnare reglering av vattnet, och att det här att det är där då man ska jobba med hyggesfritt, vad han är inne på. Så jag vill bara förklara det, att man ser liksom armerade eller som ett skelett på sin fastighet. Ja, och nackdelar gör det att vi inte vet så mycket om hyggesfritt. Vi pratar mycket om det, men det är väldigt mycket forskning som saknas faktiskt. Det är väl en nackdel. Man tror att det ska lösa många problem. Men det vet vi ju faktiskt inte om det gör. Och sen är det ju det här med planeringen. Man är ganska ensam då som skogsägare om man vill. Man får liksom skaffa sig kunskap och man får liksom lära sig att lyssna. Veta vad man ska lyssna på. För det finns ju många som får det låta ganska enkelt med hyggesfritt. Och det skulle jag nog säga nu när jag ändå intervjuat ganska många olika personer under flera år, att så enkelt verkar det inte vara. Och för just att det handlar om en omställning för många. Det handlar inte om ett fortsatt bedrivande av hyggesfritt, utan det handlar om en omställning. En sak är väl också att det inte riktigt finns någon anpassad maskiner för det här riktigt. Att vi behöver stora skördare som kan ta ner grova träd som vi har sparat länge. Men så ska de då zigzacka fram där och inte skada de träden som står kvar. Och så ser det inte riktigt ut. Så att då kanske man kör in med en för klen skördare och så skadar de ändå träden som är kvar. Det tror jag kan vara ett underskattat problem faktiskt med hyggesfritt. Om man inte tänker att vi ska gå tillbaka till någon motorsågs skogsbruk. Men de allra flesta bedriver ju inte sitt skogsbruk på det viset. Det är svårt att göra i stor skala. Tekniken finns inte då, eller den teknik som finns idag, den är ju liksom inte gjord för det här kan man säga. Frågan är vad som man skulle vilja ha istället. Jag har inget bra svar på det, men jag funderade här när du säger tänkbara nackdelar eller svårigheter. Om jag själv hade skog, det har jag tyvärr inte, och skulle försöka mig på hyggesfritt, vilket jag säkert gärna skulle vilja göra, åtminstone på delar av det. Så skulle jag nog oroa mig över föryngringen. Att få till den känns liksom som en nyckel i det hela. Och fundera över vilken föryngring blir det om jag får någon. Får jag bara en massa aspsly? Det kan ju vara trevligt, men kanske inte är det man vill ha. Och som Birgitta var inne på, vi har i Sverige inte så många träslag som kan växa upp som groddplanter under en sluten skogsskärm. Det är gran och det är bok i stort sett. Alla andra träslag är pionjärträslag som normalt föryngrar sig och sprider sig efter någon störning. En skogsbrand, en storm, någon slags förändring i skogen. Det där kan man ju se ganska tydligt på ett hygge. Kommer det ju oftast jättemycket björk alldeles av sig själv. Och om man lägger igen ett sandtag så tar det inte lång tid innan tallarna börjar gro där i den torra sanden. Så att det där skulle jag fundera över. Vilken mark har jag? Är det då bördig och fuktig mark så kommer det ju gynna gran helt enkelt. Det är ju det enda som kommer kunna ta sig där i botten. Har man en tallmark och tänker sig föryngring under skärm, om den skärmen ska vara ganska tät då för att leva upp till kravet på att det fortfarande är skogsklädd mark, då är frågan hur lätt tallplantorna har att komma upp där. Jag kastade ett öga på statistiken över det här, har ju lite grann så att säga testats, det vill säga naturlig föryngring av tall. Då var det inte som hyggesfritt, men i början på 2000-talet så var stor naturlig föryngring av för 35% av föryngringarna i landet. Fram tills nu då har det sjunkit till ungefär 5%. Och det tror jag beror på att man även då med de glesare fröträdställningar man hade för att tallarna skulle komma upp lättare och inte lida av ljusbrist under en tät skärm, så var det inte helt lätt att lyckas med den här naturliga tallföryngringen.
Det ser man också på Skogsstyrelsens statistik över godkända föryngringar att naturlig föryngring ligger hela tiden 10-15% enheter lägre än plantering. Så plantering är en säker och vedertagen metod där man vet att man får en fungerande föryngring. Medan naturliga föryngringen är lite mer osäker, då invänder någon kritiker att det är klart att naturen klarar det här. Hela landet har ju varit skogsklätt utan att människan har blandats i. Ja, så är det ju. Men hur lång tid tog det innan det blev skogsklätt? Så jag funderar mycket kring föryngring som en svårighet i hyggesfritt. För du, jag tror var du Birgitta som skrev om ett försök i Asa försökspark där man just hade jobbat med föryngring men där man helt enkelt inte fick upp någon ny skog, eller hur? Nej, jag sprang på den här grejen när jag ringde runt och då är tidsperspektivet säkert jätteviktigt därför att det här handlar väl om då jag tror det var 10-15 år sedan så gjorde man en väldigt hård gallring kan man säga. Lite olika försök på olika ytor. Och sen så gick det 10 år och så tänkte man att det har inte kommit upp någonting. Och, för det hade det inte. Det hade inte kommit upp. Det var något bestånd som hade trasat sönder och det hade inte kommit upp någonting. Och så kan man ju se det som misslyckat då. Att efter 10 år så kom det ingenting. Det var granskog det här. Och det var just sån här ganska ung gallringsskog. Men det skulle säkert finnas många som säger att det där är inte alls något misslyckat försök och att man måste ha ett helt annat tidsperspektiv. Men grejen är ju den att vi inte riktigt vet hur lång tid. Om det händer något, hur lång tid tar det? Tar det 50 år eller 30? Eller nu har de gjort en insats där igen och gallrat lite igen. Så kanske kommer igång något. Jag vet inte, jag får locka dit och titta då. Men för en mindre skogsägare som att göra en sån sak, det är ju ändå så att det innebär en risk. Det är ett risktagande där då. Och det måste man fundera på om man har råd med. Man klarar av att vänta längre då än 10 år, tänker jag. Men det är roligt att SLU testar. Det är nödvändigt med sådana test också, förstås. Men jag hade en annan tanke också kring det här med eventuella nackdelar med hyggesfritt. Även om det skulle vara så att på skogsägarnivå är mer lönsamt att så att säga ha mindre intensiva skogsvårdsinsatser och kunna skörda större andel timmer, så tror jag inte många studier, om ens några, som visar att hyggesfritt ger en högre virkesproduktion än trakthyggen. Så att skogsägaren kanske tjänar mer, men det kommer bli mindre virke. Och på nästa ekonomiska nivå då, nationellt, så kan ju det ses som en nackdel att vi har en lägre produktion, mindre virke att förädla, färre arbetstillfällen. Och en lägre tillväxt innebär ju då också en lägre kolinfångning, så att säga, en fråga som blir mer och mer aktuell. Så det kan ju vara nackdelar med hyggesfritt också. Mm. Vi märker ju här på ATL när vi skriver om det att det blir väldigt läst när vi skriver om hyggesfritt skogsbruk. Det finns ju uppenbarligen ett stort intresse för det. Hur många är det som har börjat av de större aktörerna? Det har kommit ett förslag. Ja, det är ju inte alls någonting som är avgjort eller någonting sånt där. I en rapport som kom före jul från Skogsstyrelsen så föreslogs att Sveaskog skulle ställa om. Och då satt man en siffra på det som var väl 25%, 20-25% att Sveaskog som äger väldigt mycket skog i Sverige och är statligt bolag och sen så Statens fastighetsverk skulle också ställa om. Och då handlar det om mycket, men det är inget beslut på det. De idag bedriver ganska lite. Men sen så någon som också är en stor skogsägare som också pratar då inom organisationen om att ställa om i Svenska kyrkan. Så där kan det väl hända någonting, om jag skulle gissa att det skulle hända någonting till hösten. Men sen är det ju på kommunnivå så finns det ju större Växjö kommun har jag besökt som har bedrivit hyggesfritt. Jag tror Göteborgs kommun har ganska
ambitiöst och har satt just så här liksom procent. Det finns en del som sätter procent och jag har så Uppsala akademiförvaltning då. Mindre skogsägare kanske gör det om man tycker att det är lämpligt. Tillbaka till det inslaget vi lyssnade på. Magnus Bondesson sa ju där att det handlar inte om att ställa om svenskt skogsbruk. Utan det här ska då, om jag tolkar rätt, ses som ett komplement. Men om man pratar 25% av Sveaskog, ja, då är det komplement eller vad är det då? En motivering för att de skulle ha så mycket var för att de då på något vis skulle gå i bräschen för kunskap och lära entreprenörer ha hyggesfritt och att man liksom som stat måste ta ansvar för det. Det skulle vara argumentet för. Men det här är ju inte alls någonting som är klart eller om det kanske inte alls blir så. Koppla an till det så har jag för mig att Finland i sina statsskogar införde just det här att 20 eller 25% ska brukas hyggesfritt. Och det var, som jag minns, några år sedan. Nu har jag inte sett eller själv gjort någon uppföljning av hur det där skulle ha gått. Men... Och jag tror att den statliga skogen i Finland inte är lika stor som i Sverige. Det finns mycket att prata om när det gäller hyggesfritt skogsbruk. Och jag är ganska övertygad om att ni två kommer att fortsätta att rapportera om detta, vad som sker med stora aktörer och andra. Och om och när forskningen kommer med nya rön. Vi kommer i podden också säkert att återkomma till ämnet. Men med det så tackar jag Birgitta och Ulf för idag. Tack själv. Tackar. Och så som sagt återkommer vi med nya skogspoddar. Tack för att du lyssnade.